Ja, Robin, kan du berätta lite om din film och det du håller på med just nu? Ja, det är en film om psykisk ohälsa och sociala medier. Jag har gjort en film som helt utspelar sig i ett slags flöde, ett slags Instagram eller Facebook-flöde, ett socialt flöde på en mobil. Och så har jag därigenom så får vi se lite hur folk kanske på riktigt mår. Och det är en väldigt kort film och vi håller på att arbeta fortfarande med den. Och nyss hade vi en work in progress här inne och pratade lite om processen. Ja, vad var det som startade det hela kring den här filmen, alltså tankarna och så vidare? Jag själv var eller är i en slags depression kan man säga. Och jag var i en mörkare plats och så var det en dröm som jag hade under den tiden när jag mådde som sämst kanske. Och den har jag tillsammans med en konstnär diskuterat och pratat om och sen vart det till en slags filmidé. Och därifrån tog vi det här projektet och satte igång. Och för att liksom, det är mitt sätt att bearbeta saker. Hur lång tid har du, när börjar du liksom själva processen med att göra filmen och när tror du att den blir klar? Processen började väl ungefär i februari när vi började skriva. Eller när jag började skriva. Sedan har jag liksom efter det arbetat med att få ihop ett team, ta ihop och få ihop en budget. Även om jag inte har pengar så alltså få upp folk som ställer upp och vill vara med i projektet och planera allting. Och sen inspelningen varade ju i 2 dagar men med en dag förberedelse och liksom aktivt på inspelningsplatsen. Och vi håller på fortfarande med efterbearbetningen. Animationer ska bli klara, VFX ska bli klara, musiken och ljudet. Alltså det är väldigt många saker som ska bli klara, men vi siktar på årsskiftet att den ska bli helt klar då. När man gör kortfilmer och så vidare så får man ju på något vis hitta resurserna och du bor ju i Västerås. Och vad tycker du om situationen här? Vad skulle du vilja förändra när det gäller filmskapandet? Mitt största problem nu är väl de kontanta medlen, att ofta så jobbar jag ihop pengarna själv på frilansjobb och sen finansierar det. Men det finns några liksom kulturstöd och jag försöker använda mig av dem. Och jag skulle ju såklart uppskatta om det fanns fler så att vi skulle kunna konkurrera mer, för att det finns bra platser att spela in i Västmanland. Och om vi hade mer resurser här så tror jag att det kanske skulle komma ut mer kvalitativ film härifrån, absolut. Okej, då får jag säga lycka till med filmen och att du återkommer till Västerås Filmfestival i framtiden. Tack så mycket.